Hej, jag heter Gunnar Eriksson, körledare för Göteborgs kammarkör och Rilka-ensemblen. Jag sitter nu utanför mitt hus i Restenäs utanför Ljungskile i Bohuslän. Jag har hållit på med kör oavbrutet sedan 1956. Och när det då gäller att presentera ett körstycke som har betytt mycket, då kan det ju bli som en myrstack i skallen, minst sagt. Så att det gäller att begränsa sig, och då har jag bestämt mig för att jag presenterar några små stycken som har betytt väldigt mycket sedan första stund för mitt eget arrangerande av körmusik. Och det är tonsättaren Sven-Eric Johanson och hans sånglekar som kom i tryck 1956. Det som är så inspirerande med de här arrangemangen, det är ju att Sven-Eric Johanson då 56, mitt under en tid när de flesta körer sjunger Hugo Alvén, Pettersson Berger, kommer på de här bizarra och, eller till synes bizarra och humoristiska idéerna att blanda in i en fortfarande lite enkel svensk folkdansmusik. Blanda in polytonalitet och polyrytmik och allehanda lärdomar egentligen från medeltid och renässans. Det är som om man hoppar över hela sin egen tid. Han låter aldrig en stämma bli underordnad eller meningslös, utan alla har sina starka funktioner. Och det kan man inte minst då se i de här arrangemangen och sånglekarna. Här har vi Dansa i en ring. Den gamla vanliga melodin som många har kanske dansat till på folkhögskolor. Först traditionella ackord och sedan plötsligt rakt in i nutida erövringar som man kanske fått genom Hindemith och den tidens musikstudier. Då hade han redan 2 år tidigare skrivit något av det svåraste som finns i svensk körmusik, nämligen Rilkes text Duinologi nummer 7. Det var den som gav upphovet till min Rilke-ensemble. Jag startade eller samlades ihop 16 duktiga sångare för att ta itu med den. Och jag minns fortfarande när min underfundige kollega Gösta Olin hörde det, eller jag berättade det lite stolt. Nu ska vi sjunga Sven-Eric Johanssons Duinologi. Då frågade han med sin kloka erfarenhet: är det vackert eller är det för sportens skull? Vi övade nästan ett år, om jag minns rätt, på den där musiken. Och till slut så, med 16 röster, till slut så kom Sven-Eric och lyssnade på oss. Och var nöjd, men sa att jag har tänkt närmare på saken. Jag tror att det behövs nog 800 sångare till det här stycket. Så då la vi ner det projektet men behöll namnet Rilke och fortsatte att sjunga Sven-Eric Johanssons musik. Och han kom att bli en väldigt viktig huskomponist. Sen tar vi en nonsensramsa. Och det börjar med en trygg, en kvint som markerar att nu ska det bli folkmusik i A-dur. 2 typiskt Johansson ostinato stämmer i sopranstämman som är lite retfulla i tonen, kan man säga. Och så tenorerna som presenterar den djupsinniga texten här. Det finns väl genom hela litteraturhistorien nonsensdiktning som inte är på något vis underordnad existentiell livsfrågediktning. Så. Ursprunget är ju hambo eller polska artat. Kvintparalleller i manstämman. Och lägger man då till allt stämman till det, så bildas det parallella dur- och mollackord. Genom att melodierna
går sina medvetna trygga vägar så bildas det dissonanser som inte har med några musikaliska effekter att göra utan naturliga följder av stämföring bara. Men Sven-Eric Johanson visste att det som är hårda dissonanser till exempel på ett piano, det mjukas genast upp när det kommer i körklang. Så det, och dessutom då när melodierna är starka och livskraftiga, viljekraftiga, så tillåter det att de ibland kolliderar i dissonanser som är fina att höra, men de är alldeles naturliga, ungefär som det kunde vara hos Tallis eller Gibbons under 1500-talet. I 50-talets folkhögskola var det här levande folkdansmusik på lördagskvällarna. Jämfört med en orsapolska måste man nog säga att det är triviala utslag av folkmusik som bygger på två, tre ackord. Trots detta så lyckas då Sven-Eric i just den här, med harmoniken här och körsatsen, snabbt förvandla hela stämningen tycker jag från en valborgsmässo eld, det brinner en eld, till en inre eld. Och jag tänker ju omedelbart på Johansson själv som en oavbrutet brinnande eld sen den tiden stod i Frälsningsarmén med sin pappa och försökte att lägga in livet i finskogarna som bakgrund eller som kvadlibet stämma till någon andlig sång tills de upptäckte vad han gjorde och fram till sin dödsbädd nästan när han fortsatte med de här musikaliska lekarna. Det brinner en eld. Det är en fin avslutning på inspirerande Sven-Eric Johansson musik. Thank you.